det är lite forskjellig och inte alltid så lätt att liksom oppdage att det är det här det skyldes, för det kan gärna ligna lite på andra typ symptomer knyttat till förkylningsinfluensa. Så det är ju typiskt sån feber, obehag i kroppen, trötthet, nackestivhet. Ja. Jag vet inte om någon kanske har hört om det. Att nackestivhet kan vara sån typisk tecken på smittsam hjärnhinnebetändelse. Så hvis du eller någon runt dig märker någon av dessa symptomen här, så är det lurt att bara få checka upp. Ja. För säkerhets skull.